Lycka på oss från Tuba Bayukustun med sin älskare. Skådespelerskan Tuba Bayukustun har njutit av sin semester i Mykonos ett tag. Tuba Bayukustun, som publicerar sina trevliga stunder då och då, delade till sist sitt foto med sin älskare Engin Akayerek med sina följare, som återvände till kulisserna efter en lång tid med filmen Leave It to the Wind. Roller med Engin Akayerek, den berömda skådespelerskan, som åkte på semester efter inspelningen i Sesame och Alla Chatti, har varit i Mykonos ett tag. Han njuter av sin semester i Tuba Bayukustun, som njuter av havet, sanden och solen, har sällskap av Engin Akayerek, som varit kär i henne ett tag under semestern. Bayukustun, som delar sina glada stunder med sina följare då och då, publicerade den här gången sin bild med sin älskare. Lyckoskottet av paret väckte stor uppmärksamhet när den berömda skådespelaren delade en pose med sin flickvän på en plats med en brun hjärta-emoji. Solnedgångsfoto från älskare. Å andra sidan poserade Engin Akayerek med sin flickvän i solnedgången förra veckan. Det berömda parets glada pose blev ett trendämne på sociala medier.